Hej och Bobos, välkommen till Fatal Episode 3. Kan ni smasha en like på videon så ska jag försöka få ut, eller kommer få ut en Road to Glory imorgon, som jag antar att ni kommer gilla. I alla fall, idag kör vi Fatal. Varför vi avbryter Road to Glory-maratonet är för att jag blev bannad och jag kom på att det inte var. Det var ju väldigt snart Fatal ska vara färdigt, så jag kommer pumpa upp ganska mycket Fatal nu. Vi ser att vi gjort ändringar, eftersom jag blev bannad när jag köpte nytt account, så jag har Toni Kroos och Gomez nu på mittfältet. Jag fuckade upp med Camen. Camen var, jag glömde sätta på min lampa i rummet. Man såg bara mitt öga typ. Så det var lite läskigt. Så jag kommer göra det här efter. Jag ber om ursäkt för det. Det är jättestor miss att jag glömde sätta på lampan. Så att Camen inte fungerade. För min GoPro är väldigt känslig för, alltså Camen är väldigt känslig för ljus. Den behöver väldigt, väldigt, väldigt mycket ljus. I alla fall så har vi mötet seriallag här i första matchen. Inte det bästa, men inte det sämsta då. Jag tycker om det ganska mycket. Vi ser här dock att han börjar med att få ett bra läge. Men vi, alltså grejen med laget, vår målvakt och vårt försvar är ganska bra för att vara silver. Och jag måste ställa upp den här. Det är väldigt bra för att vara silver och vår Kirchhoff fungerar bra i mittfältet. Så våra silverspelare är inget problem på. Det är mer hur jag spelar just nu. För jag är fett dålig på FIFA vid den här tidpunkten just nu. Och det är, alltså hade jag varit en månad sen hade jag krossat spelare jämfört med vad jag gör nu. För jag är väldigt såhär ringrostig, jag spelar inte lika mycket. Vilket man fattar eftersom det är månad kvar till FIFA 17. Men vi gör 1-0 här. Toni Kroos i sin debut gör 1-0. 15 kopp plus där. Det är härligt att få ett mål här. Toni Kroos gör det väldigt fina, skottfinta, lägger in bollen. Det var fint. Sen så går vi direkt efter, vi behöver inte ens klippa. Vi spolar bara lite. Här är 1-1. Det är så uruset försvarsspel jag håller på med just nu. Jag vet inte vad det är. Tyvärr så behöver det bli så här. Men, alltså grejen är, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingen ursäkt. Han var mycket bättre än mig. Jag tror i slutet hade han 25 skott. Jag hade typ 5 skott. Han var mycket bättre. Vi är bort en straff. Det var straff. Det var dåligt gjort av mig. Vi kommer se att lägga in straffen här också, vilket är lite störande, för då ligger vi 15 minus. Men kommer nog förra episoden så började det dåligt, men så blev det bra till slut. Sen nu kommer han med Rossi och får straff igen. Jag håller inne rund och det betyder att han drar i tröjan lite grann och sen därför så ramlar han. Men jag räddar faktiskt den här, vilket jag är väldigt glad för, annars hade jag legat väldigt illa till. Han gör dock mål här i sista sekunden, vilket var jävligt surt. Jag ville verkligen extra tid här för att kunna få lite grann i alla fall. Jag också hatar extra tid när han gjorde målen. Jag hatar extra tid eftersom på grund av att man får så lite, man förlorar man på straffar så går man minus 20k, vilket jag absolut inte vill och vilket som inte ser så bra. Vi möter ett Ajax-lag här, eller Eredivisie-lag, inget Ajax-lag. Nej, vi möter inte ett Eredivisie, vi möter ett Hollands-lag i alla fall. Eredivisie, jag tror man säger så. Han börjar med att göra 1-0 här, jätteroligt, tabba mig. Jag springer med målet där, han chippar, jättefint mål. Kan inte säga någonting om det, jag tror det var Elia. Elia brukar ha dåligt skott, men det hade han verkligen inte här. Vi får äntligen ett läge på Podolski, skruvar in den, är det någonting Podolski kan CD och finessa. Jag har inte riktigt fattat det här med att han inte är snabb än, så jag fick alltid sprinta med honom. Därför tappar jag bollen 70 gånger av 100. Här i alla fall så får vi ett läge med Aubameyang, vi finessar, jag passar inte, vi gör mål direkt. Det kändes skönt, jag trodde jag skulle vinna med ganska mycket. Jag hade matchen här i första halvlek, men absolut inte i andra halvlek. Vi ser direkt här efter att vi gör ett till mål. Vi har kommit med Mario Gomez, passar dit, Podolski passar Aubameyang som nästan inte får in den, men vi har målen då. Inte turligt, jag har mer sagt att det var otur om vi missade. Dock så var det ganska fint mål. Vi får lägga in i alla fall, och det är det som är det viktigaste. Aubameyang har gått upp mycket viktiga grejer för oss. Glad att vi har Aubameyang. Han gör dock 3-2 i slutet av matchen, vilket jag gav mig absolut inget hopp. Jag liksom, det var verkligen över här nu. Jag har inte gått profit, jag har inte gjort någonting. Jag var tvungen att få typ 2-3 mål. Så jag skulle upp här och vi tappar bollen. Vi ger lite extra tid. Och ni vet, jag hatar extra tid på grund av straffarna. För det brukar aldrig bli mål i extra tiden. Så jag var lite rädd här. Jag var tvungen att göra 2-3 mål i extra tiden.
Så vi gick in i extra tid här nu. Och så får vi, är det förlängning då menar jag, inte extra tid. Och så får vi ett mål här med Podolski, vilket var skönt. Han är väldigt bra på finisha. Han gör ju oftast mål när han är framför mål. Men vi gör 4-3 och så slutar tyvärr matchen. Vi går inte profit alls och jag är tvungen att behålla två silverspelare. Och jag måste välja vilka det är. Och det här var tufft, för det här var inte det jag hade planerat. Jag hade planerat att få in Boateng eller Modric det här avsnittet. Men det fick jag inte. Så de jag får lägga in nu, det är nämligen målvakten kommer jag ha kvar. Han är lång. Målvakten gör inte samma sak. Det kanske är dumt egentligen det jag gör. Men välja målvakten. Och så får jag välja att ta. För att han är den bästa spelaren, silverspelaren just nu. Det var allt jag hade kommit med idag. Hoppas vi ses i nästa video. Hej då.